Symmetri. Symmetri, begreppet symmetri, innebär att om man kan dela upp en figur, jag till exempel, om jag delar upp mig i två, så får jag förhoppningsvis, har jag likadant vänster och höger, på något sätt, likadant. Det är samma sak med det här huset då, om man delar upp huset mitt i två. Då får man exakt samma dörrar, exakt samma fönster och korsstenar då, där. Då heter den, i mitten, då heter den symmetrilinje eller spegelsymmetri. Inte alla har symmetri, till exempel bokstaven A så ser vi att det finns även H, men L menade jag. Även det finns symmetri, därför den är exakt spegelbild på den och den spegelbild på den. Men här, det finns ingen, så därför om jag sätter in, kanske det är lika bra att göra det. Om jag sätter in, vad den var, i mitten där, eller i mitten där, det spelar ingen roll var man lägger det. Man kan inte hitta någonstans, så man kan sätta in en linje. Så det blir två exakt likadana halvor av figuren. Det går inte. Så det finns ingen, så inte alla har spegelsymmetri. Men däremot, det finns som heter rotationssymmetri. Vad betyder den? En rotationssymmetri, när man kan rotera, man kan sätta in i mitten sådär. Sen man kan rotera så att det blir exakt. Då har man rotationssymmetri då. Så det betyder att om jag sätter in där och roterar jag exakt 1, 2, 3, 4, så kommer jag exakt samma på det här. Då har man rotationssymmetri på 180 eller rotationsordningen på 2, 2 gånger bara. Alltså så drar jag så och sen en till, då kommer jag tillbaka igen. Det är exakt samma. Även x då. Jag måste säga x 180 så att få den här. Alltså den här. Och då kommer den exakt samma som den där. Och snökristallerna också har symmetri. Är rotationssymmetri. Vi har 180 som är likadana. Så 180 dividerat med 6 stycken så har man 60 till varenda då. Och då har man 6 som är rotationsordningen. Eller 60 varenda vinkel där. Så det finns två spegelsymmetri. Kan ni inte hitta spegelsymmetri kanske ni kan hitta rotationssymmetri eller rotationsordningen. Den som är viktig på nationellt prov i årskurs 9, de har sådana pärlor som man kan, som de har ordnat så. Och det frågan där är, hur många grader måste jag vrida? Alltså en tillämpning av en rotationssymmetri. Hur många grader jag måste jag vrida så att det blir likadant igen? Det ska man tänka att den som man har lärt sig i rotationssymmetri då. Nej, det var det sista. Men som sagt, det är bara introduktion av symmetri den här som vi har här. Men det är jätteviktigt att åtminstone den här, ni förstår att om jag delar mitt i två så får jag exakt likadana på vänster sida och höger sida av linjen. Då har jag spegelsymmetri. Om jag vrider en figur i, hur många grader är det? Så har jag rotationssymmetri. Oftast det är i mitten man sätter in. Tänk på så här, eller lyckohjul till exempel. Tänk på dem så att ni kommer att förstå rotationssymmetri.